Hammarby gör avspark, Adelstam och Sundin. Det ska bli intressant att se Sundin, den gamla Helsingborgs-spelaren, numera i Hammarby sedan en tid tillbaka. Karlsson som skickar in, undan med bollen. Möller och Prodell finns med där uppe. Snyggt vägspel. Bergström, 3-3. Lyfter den här bra. Nu kommer Prodell. Prodell! Och där har vi 1-0. Det är Oscar Möller, framspelad av Viktor Prodell. Hammarby hade målchans och ett fint anfall. Åtvidaberg kontrade. Sjölund. Dahlén. Mycket fint släpp. Bergström spelar fram. Nu kommer Prodell. Och nu kommer 2-0. Det är Åtvidaberg som drygar ut till en 2-0-ledning per omgående. Kennedy med sin höger fot. Ja då! Det är en fantastisk frispark från Kennedy som gör match av det här. 2-1! Ja, men det kändes ju att det skulle bli mål det där. Det är världsklass ifrån Kennedy, Bakircioglu. Fullständigt otagbart för målvakten som dessutom hade problem med solen i ögonen. Berhalter vill att bollen ska lyftas in i straffområdet. Måste den komma snart också. Nyförvärv till Timisela mot rutinerade Bergström. Rynell. Rynell lyfter. Här kan det komma en chans. Han stöter undan den. Kennedy nu. Kennedy! I mål! Han gör 2 mål, den är Kennedy. Och frälser Hammarby här på slutet. 94 minuten. 2-2. Ja, det var verkligen sista chansen. Och Åtvidaberg tappar här 2-0 till 2-2. Han gör 2 mål. Distinkt skott. Och svårt återigen för Jansson att hinna ända bort dit. Det tickat upp till 93-2. Och det där var det sista som hände. Kennedy fick sista sparken. Och vi har 2-2 här på Kopparvallen och